Det Kim är en fucking avspännare. Ja, för helvete. Till la jag att det står vi. Sida där. He could got fucking move to have up there. Fuck ja. Det är liksom... Till för tryhard. Nej, he could fuck the have all the guy up there. Nej, okej. Jag menar också som fuck me there. Nice. Så är det spänn. Jag tror okej här. Han säger det. Det har skrattat. Ja. Ja, nej, det är inte Espen passar. Klick, tappar jag. Jag tror att jag tog in det. Okej, så ska du inte... Nej, jag fick väck. Det vi ser, som vi ser utan att vi där kan double edge jägaren så... Nej. Du ska vidare på hötten nu faktiskt. Kanske att det har varit två när man kom till att det. Vill du Bulbasaur? Kanske det här fucking Pokémon-bandet och kört allt. Och för inte att... Åh! Espen som signature Pokémon. Ratata! Ratata. Jag ser inte spittla lugga om man bara kan välja trutcher. Allt det. Så du ska touch it i wood. Psyduck är alltså coolt, eller? Du hear the shoot thing, du väl? Det är en Psyduck. Fuck an OP-spel, men för serien eller vad? Ja, vad slags ting då har vi Pokémon? Oh well. Jag tror det är normal. Vad är Psyduck? Va? Han vattnar psychic. Ja, psychic image. Han är... Eller, jag vet inte. Utvecklingen är... Man börjar... Nej, han Det är också en äcklig att välja, men... Jag väljer bara. Jag kan bara välja trutcher och lugga. Cover! Cover! Nej, jag har inte... Han är go-rounter. Så hear on the shoot thing. Ja. Väl bara try en Pokémon där spelar man bara. Jag vet inte, det är allt faktiskt. Okej, så vi commentators nu, eller? Caterpie. Okej. Okej, kvar är måndag välja. Kvar här firmonen, kvätta taktiska stödja kvarjon. Och jag ser mig announcement för en grej. Spel bara vi. Vad? Spurning. Kvar helt rädda taktiska firmonen. Här är snack 4 månader. Jag ska attacka. Esper tvär vatt Pokémon här. Andreas har en potential image. Ja? I don't know. Du var fucking crap jag alltså det. Och så ser det ett sorts, ha? Du har inte säga. Du är fucking vana vid kasta just det. Spiro! Woo! Han vann Spiro! Spiro! Ratata! Rastande mot Folklund. Kvar man för att vinna. Slags power heroes nu Ratata. Han har ombars. Odgen över typ 4 månader. Fucking thunder. Vad seriöst det va? Ja. Oh jeez. Säg då shit. Oh Nej, jeez. nej, Showtime är fucking fortsatt. Fucking rastanas. Fatta du! I missed! Emil slog boys. Ragga thunder! Jag vet inte till Louise nu spelar. Det här gör du ska se omkring. Jag vet, men det är gammalt. Nej, det är så den gud det som gör det. Ja, du har gjort det? Och kanske det är Oh, you're fucking kidding me. 5%! Ja, men inte det ännu gjort det. Åttan! Ja, men det var bara första åttan. Men det gör du. Ja, men... Kan man inte räkna med det? Nej. Nej. Kan inte räkna med det? Du kan göra doppelteam för att vara irriterad. Ja, det kan stå bara shh. Nej, jag gör det. Ja, tids... Är det kvar för? Jag hade det var inte så. Är det jante eller? Oh my fucking lord, det kan jag glömma. Det fucking spel. Alltså. Åh gud, stå i ekonomerna, kom on! Jag brukar bara ta det. Just fucking do it, man. Ja, Just fucking do it. så vet du det här. Oh! Fatta du! Han är med
Jerry. Han är bullshit! Double edge, Andreas. Quick attack, rolling. Ett eller annat. Det är inte. Well, ser ut att rotten sockar med fotlån. Yeah, apparently, the Tours kommer till längre. Det är torr. Ja. Nej! Ja, nu är du... Nu är du Arn. Ponder! Jag kan lägga va? Nej, det är inte. Okej. Du kan föra om till... Du kan gräva nu. Tar det issues. Ja, du kan... Ja, Fint alltid. nej, du tjaltar just runt nu. Okej, vi ska köpa... Funkar igenom på tandvand då? Vi ska Ja, köpa ja. Esberg. Se, vi heter med substanser med det. Nej, okej, på tandvand! Till du just alla tur. I Pokémon Battle. Allt är jävligt fisk har jag upp i luften. Vi har test med Chile. Han har blivit luften en tajare fisk. Och han är ju... Han klarade en bättre krytta, ja? Återigen, han fick ett spets. Tyvärr för henne. Fonter här bak så tjejer. Filma fräsch. Accuracy först. Ja, tisdag är det ingaste. Jämstart. Jag tycker flyer är ganska precis, ja. Och det känns inte samma. 5%. Det är det som var superhelt ju. Ja. Och du måste minnas till att detta är ett gamla spel i Arn Hamden Metal Type. Ja. Flying type är nog så ringt på det. Andreas. Faktiskt. Double edge det bästa än det. Men det är inte nog kört då, va? Oh, shit. I'm fucking bugging that. Sista gulligt. Ja, Fucking fuckligt jag där. Alltså fucking fuckligt. Spiro! double edge för Nej. Bara också super kraftgod. Ja, jag tappade det. Jag missade recoil, men jag bara fast missade släppen av recoil att det dreper en. What up, Pokémon? Här är en dumbass Men Pokémon. hoppa att shoot comeback här. Här är side up dick. Allt det. Oh jeez. Oh jeez. Oh my fucking lord, det launcher. Fattar du? Launcha, han fick en one-shot av en Pokémon där. Det var så nästan bästa. Jo. Psyduck! Rakt till synare. Äntligen. What we will do? Ja. Så där kritar han. Hvis han kritar är det avrat med spel. Det gör det. Okej. Men det är nog. Slapp av Psyduck. Blizzard! Mr. Löf fisk där, Mr. Löf fisk där. It's super effective! He's down! Damn time! Freaking två Pokémon som är stött. He's selecting a new Pokémon! We beat announcer. Är det combat jag nu på efter? Mycket kännas. Ja. Nej, du kan stanna vinna. Nej, jag har inte säker på. Alltså poison, grounded automaton. Double edge. Grounded Men automaton. Esper. Vad fan typ är det sån här? Bug-type? Buck och poison. Är det där? Yep. Shit. Fisk, fuck det. Underground tunna. Double edge, Andreas. Han är bara Pokémon med double edge. Okej, det är nog så inte mer announcer lägger av. Tack för att du godkände. Ja, ikke døma folk for du er jakta sans day. Säg inte så mycket. Det er det bare godt mot honom. Men han er resten poison. Ja. Men inte ta Fuck, fel. just Andreas, ska du lägga John? Ska jag ta saker? Ja, oops. Du ska inte göra. Ja, det är det. Bubble beam! Bla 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 bla. Critical hit, nej, titta du inte. Critical hit! Andreas står och critical. Andreas Mann! Det var så avrat för spel. Det går inte ut. Vinner Nash! Man kritar allt nu. Okej, nu är det sitcha. Nu är det sitcha ett ultimativa spelet. Bullshit status effect lever i mot bullshit shit Ja. Andreas. Det är allt vad det är.